Jag valde ordet endräkt, som betyder att vara överens i princip. Och jag valde det därför att jag kommer från ett land, Grekland, som alltid genom hela sin historia har plågats av inbördeskrig, konflikter mellan greker helt enkelt. Och det har varit en av mina hetaste drömmar i livet, att leva i ett land där man var överens med varandra.